Skivan Mörkrets hastighet slutar ändå hoppfullt med en kärlekssång från Vasastan. Den utspelar sig 3 dagar före jul. Och idag är det första advent. Passar rätt bra med en julsång, eller hur? Och jag är väldigt glad att kunna säga att här för att sjunga den ikväll med oss är Lars Winnerbäck. Gammalt piano brinner ett ljus. Vi ligger och tittar på snön som faller så stilla långt bort i stan. Och det känns som om någon hört min bön. I jeansen på golvet finns en sned cigarett. Hon ser, ger du mig den? Hon går genom rummet till det ljus som hon tänt. Och nu dör en sjöman igen. Somnat, för nu är det mörkt. Vi hör kösorlet till Norra Brunn. Det är 23 dagar till jul och ett skitår är slut. Och huden kring hjärtat är tunn. Men jag ska ingenstans, ingen vet vad jag är. Allt det andra får vänta till sen. Hon kysser min axel, hon kysser min mun. Och nu dör en sjöman igen. Hon kysser min mun och nu tar hon.